på ett väldigt ödmjukt och varsamt sätt signalerar att trygghet, lugn, att man tar hand om de grundläggande basala behoven och att man inte är påträngande. På Kronan i Trollhättan finns barn i åldrarna 6 till och med 15 och för många av dem kommer vardagen sakta återgå till det normala. Men alla reagerar olika i krissituationer och för vissa kan det också ta tid. Man kanske har flashbacks, alltså att man ser minnesbilder, man kanske tycker det är jätteläskigt att tänka på det, man försöker skydda sig själv och så vidare. Att dagens dåd utfördes just på en skola gör det extra känsligt, menar Janne Skrudin. Mediebevakningen har varit stor och når ut till många av Sveriges skolbarn. Det är ju närmare och mer på något sätt vardagligt sådana här svåra händelser där. Alltså just i sådana miljöer som vi förväntar oss vara trygga så är det lite tuffare. För att det bryter mot vår föreställning om att världen ska vara en relativt förutsägbar och trygg plats. Alltså i alla fall i Sverige så kan vi utgå från den förutsättningen. Och det är viktigt, menar Janne Skrudin, att föräldrar nu pratar med sina barn om dagens händelser och vad de sett och läst. Barn och ungdomar behöver vuxna för sin trygghet. Alltså ju mindre man är, desto mer tittar man på mamma eller pappa eller de andra nära vuxna man har för att tolka det som händer. Ju yngre man är, desto mer beroende är man av hur de vuxna reagerar och hur de förmår bemöta en i sådana här situationer.